Den här mannen känner ni säkert igen. Bill Gates. Ett namn förknippat med framgång, datorer och en jäkla massa pengar. Men vad få känner till är att 1920-talet Sverige hade en man som likt Bill Gates grundade ett imperium och lade världen vid sina fötter. Och han föddes just i det här huset. Ivar Kryger, även känd som Tändstickskungen, föddes den 2 mars 1880 här i Kalmar. Ivar började i skolan här i det nuvarande stadshuset. Han tar sin studentexamen 1896 och flyttar då till Stockholm där han började en ingenjörsutbildning på Tekniska högskolan. Han beskrevs av många lärare som lat och var skicklig i konsten att fuska. Och kanske var det just därför som han på bara 4 år lyckades ta 2 olika ingenjörsexamen. På somrarna jobbar han här i pappa Ernst tändsticksfabrik i Kalmar. Det blev hans första bekantskap med den bransch som kom att göra honom till en av världens mäktigaste män. Hör du, jag har en grej här till dig, vet du. Har du sett en sån här tändare någon gång? Världens grej. Efter skolan sticker Ivar iväg till USA för att praktisera som fastighetsmäklare. Men det var ingenting för honom, så efter 1901 började han att resa runt i princip hela jorden. Han träffar då Julius Kahn, uppfinnaren till den då helt nya byggnadsmetoden armerad betong. Kryger får förtroendet att föra metoden vidare till Europa och det blir snabbt en succé. Tillsammans med den 3 år yngre ingenjören Paul Toll så startas bolaget Kryger och Toll och de får snabbt många uppdrag. Däribland uppförandet av Stockholms stadion inför OS 1912. År 1913 gav han sig in i tändsticksbranschen och grundade den så kallade Kalmartrusten som bestod av en rad tändsticksfabriker i bland annat Kalmar och Mönsterås. Genom flera smarta uppköp av fabriker så kontrollerade han snart hela Nordens tändsticksproduktion. Men det var bara början. Kryger ville ha världsmonopol. Och för att nå dit så krävdes annorlunda metoder. Och eftersom stora delar av Europa led av ekonomisk kris efter första världskriget så såg Kryger sin chans. Låt oss demonstrera. Det här är Polen. Hej Polen. Hej. Hur mår du? Nej, jag mår inte bra alls. Har du dåligt med pengar? Ja. Ja, det är kris nu. Men om jag lånar ut 6 miljoner dollar till dig, skulle du kunna vilja det? Ja, tack. Men för att du ska få låna dem så måste du lova mig att du bara köper mina tändstickor. Kan du göra det? Ja, jag måste ha pengarna så... Då skakar vi hand på det. Tack. Och så här gjorde Ivar med många fler länder. 1925 får Polen ett lån på 6 miljoner dollar och redan samma år räddar han Peru från torka genom ett lån på 300 000 pund till ett nytt bevattningssystem. Efter det så blir lånen allt fler. Grekland, Ecuador, Frankrike får ett lån på 75 miljoner dollar, Estland, Ungern, Jugoslavien, Lettland, Ecuador igen, Rumänien. Det mest kontroversiella lånet är till Tyskland på makalösa 125 miljoner dollar. Men det är inte slut än. Danzig, Litauen, Bolivia, Grekland, Turkiet, Guatemala. Det sista statslånet går 1930 till Polen, där allt en gång började. De stora lånen har gjort att Kryger år 1930 kontrollerar ungefär 70% av världens tändsticksproduktion. Men nu kommer vändningen. 24 oktober 1929. Wall Street-börsen faller som en sten och Kryger-aktierna dras ner i raset. Koncernen lyckas hålla sig flytande, men i slutet på 1931 klarar man inte längre av att finansiera alla lån och är i stort behov av pengar. Situationen blir ohållbar och ett sista desperat försök att rädda sina företag vänder sig Ivar till den svenska Riksbanken. Den 12 mars 1932 beger sig riksbankschef Ivar Roth till Paris för ett möte där man ska diskutera olika lösningar med Kryger och hans närmaste män. Men tändstickskungen dyker aldrig upp. Det beger sig till Krygers lägenhet och där hittar man honom död. Skjuten i bröstet. På sängbordet låg ett avskedsbrev där Kryger förklarade att självmord var bästa utvägen. Och självmord blev också den officiella förklaringen till hans död. Men han hade många fiender och det fanns många konspirationsteorier om att det hela egentligen var ett välplanerat mord.